Last beacon is online. T-minus 5, 4, 3, 2, let him have it! How is it still standing? Jag har fan en skada i ögat. Hur vet du det? Ja, är det. Han står ju där! Ja, nu ska jag alla döda. Pappa igen. Ska vi... Oh, vad roligt det här. Kan man för fan döda honom bara? Oh my god, och vissa fightas ju. Men man tar inget damage dock. Oh my god, 200, 300, 400, 500, 660 bara. Vi har inte fått någon damage alls. Ja, massa. Ja, men alltså om du ser på hans liv bar, så har vi inte fått det skit. Kommer du ihåg Pandoras bak? Ja. Ja, fast ja, just det, för det är det som tog det där mecka, förstår jag. Men mitt ammo är ju slut. Ja, i alla fall har jag ju de här headshot. Nej, knappt jag heller. Någonting måste ju hända så att vi gör lite mer damage i alla fall. Ja. Aj, jag pushar han! Och botten vi är! Alla botten vi är på oss ju! Och nu är det bara att fighta folk. Bara man gör ju ingen freaking skada, eller? Man gör skada igen, pappa! Ja, jag såg det. Kom här. Men jag är död. Så död. Tjugg! Ja, tack. Jag dör i form. Kan vi få vara med? Ja, just det. Jag håller på. Jag har 6 minis. Ja,
är nedanför dig. Ja, för jag får faktiskt springa medan jag försöker skjuta på honom. Varför får en lite extra damage? Men de här himla Iron Man handskarna tar fortfarande 5. Nej, men nu tar man jättelite damage. Men nu tar man lite damage. Åh, det är för att vi är nära Dr. Doom. Det är det. Jag sticker hit va. Du är inte han död? Jag fattar inte. Nej, inte jag heller. Yes, jag fick en person. Förlåt om jag byggde för den, men jag var tvungen. Ja. Yes, och nu tar man ett extra damage. Dö! Ja, varför? Han är jättelåg! Gör då! Shake them!